Every year, the calm city of Jönköping turns into a car show. This is where Elmia happens. Once a year, all the car enthusiasts in Sweden drive here to do car enthusiasts. And this year, I'm officially part of the press, which I think is hilarious that I got actually press passes for this this event. I think it's cool. It's out cornered, you know. It's cool. I think it's cool. Hope it's still there. It is. Yalla. So to mean that this beautiful town, there's a ton of traffic in it, so which is quite cool. You see the most weird cars, everything from maybe a Ferrari to a old Volvo, like you will see basically everything, which is also a lot of fun. I'm waiting for you, Fabi. I'm waiting for you. This man is very happy because he just fixed his lights, so... Oh, look at that. This will be fun for the police to see. Especially this. It's illegal. Starta upp han då! Officially in the press VIP area right now. And I'm not even the press or the VIP. Press VIP, okay. Här är press. Kör in. Showman. 16 plus. Det finns ganska många som har sån som du. Kolla, det är många bilar som har. Maybe it wasn't that special because it's a lot of cars. It's a lot of car with press. No, I think this is for everybody that is in the show, right? If you have a car or something. Everybody has this press thing. Yes, I know, but maybe they have a car on display or something like that. Vad ställer du inte där? Varför parkerar du? I'm gonna be car parked up. Annars måste vi stå där igen. Vad menar du med en P4? Mässakontor Syd. Oh yes. I've never done anything like this, so this is the ghettoest moment. Really? Missing someone with all your missing someone with how much you miss it, and you miss it. This man has this car and he really likes it.
This car is, if you're the ultimate douche, then this is for you. It's quite cool how high it is though. Missing someone. Again, here we have a very professional setup. Don't like to on the camera. Very, very professional. A magnificent GTR engine. Best brand in the world, the Dacia car. The Dacia performance car. And a baby. Okej, då rengjort den. Allt i Alcantara. Hur gör du Alcantara? Jag brukar ta tandborste. Det är nu är jag väldigt amatörlig. Jag brukar bara ta tandborste. Typ. Jag vet inte vilket medel man är som är bäst för det. Så här, jag brukar använda, det funkar så som du säger. För jag gör också så, jag torrborstar den först. Jag torrborstar, dammsuger. Yes. Torrborstar igen och dammsuger. Så jag gör det 2 gånger. Det är viktigt att göra 2 gånger. Sen tar jag en sån här duk som ligger där. Jag håller på med det nu. Det är därför dukarna ligger där. Sen tar jag en sån där duk. Är det en vanlig mikrofiberduk eller? Ja, det är vanliga mikrofiberdukar. Men alla de här mikrofiberdukarna är extremt kontrollerade i sin tillverkning. Jag till och med pratar med dem som patenterar hygien måste vara jag öppnar en sån där, sen använder jag den på bil som jag har polerat i 60 timmar liksom. Jag måste göra det. Sen så dränkar jag in den i till exempel våran interior APC. Och då dränkar jag in den så att den ska inte vara blöt, men den ska vara fuktig. Den ska vara så att den kan ta emot. Sen lägger jag den emot och så gnuggar jag lite så. Men jag drar inte fram och tillbaka som en jävla galning. Nej, för då förstör det fibrerna. Exakt, så jag håller den emot och så gnuggar jag bara lite så här. Det blir som att torrborsta den, fast jag tar ut smutsen med den lilla fukten som finns i duken. Okej, jag förstår. Fast bara korta rörelser. Typ. Exakt. Jag kanske bara så här. Men de här mindre ytorna här, har du gjort här också eller? Nej. Här har jag inte gått på så jäkla hårt. Jag tänkte att jag skulle göra interiören här på plats. Jag har gjort en grundrengöring för den var ju damm. And then this guy has the best number plate ever. Backup gloss. Backup gloss. Not the game, huh? Here's something you know every day, and that's the Lauren McLaren. We'll be right back to do extraordinary things together. It's really great if you want to go to war. This is the car to do it. We're back now in 1959. This is really, really cool. Oh my God. Men sånt där är jättepopulärt. Here's some tips on doing
clips to steal some trips to your sweet lips, Mr. Fire. Mr. Fire. Love is rare. Han är också sån and this man is here every year demonstrating his products every year. Nej, det är det jävligaste att borra i syra. Arena! Och man på parkplatsen så vi börjar med radiostyrt. Du vet ju att skillnaden... Och vi kan få hur mycket kontroll som helst, hur mycket balans som helst. Kör då! Dansa runt med linjen och titta på hur kontrollerat det här är, hur snävt det är. Så går han... Och det är precis instillad, den ligger på här. Och så kommer som vinner med Audi! Bollen, Asmaj, rullar in! Granlund kommer in! Ivars kommer in! Sara kommer in! Och så släpper It was really cool this year. Now we'll go home and edit this, so we'll upload it the same day. But tomorrow's video is about the culture around the show, which is going to be fun. So see you tomorrow. The best car of this parking lot, at least, except that beautiful Volvo right there. And look at this. Seal is working, no worries. Engine start up. Come on.